Då är vi tillbaka i hockeyhörnan här. NHL-special väljer jag att kalla det för. NHL-premiären är bara en vecka bort här, den 10 oktober, så smäller det där borta eh, och då är det full action varje natt. Eh, extremt kul att igång. Och eh, vi får lägga SHL lite åt sidan här nu med tanke på att vi kör ett avsnitt i veckan här så tänker att vi behöver ju beta av ett par spel till i även om vi har eh, tagit ett eller två spel varje vecka här eh, bredvid shl dubben eh, Vi har väl bland annat, bland annat spelat eh, på Colbert här. Vi har spelat eh, Toronto Atlantic Division till exempel. Vi har spelat något överspel på Buffalo pengmässigt eh, eh, Vi har plockat Chicago. Vi har plockat Otta också, som jag inte missminner mig. Vi har även skrivit en hel del spel på hemsidan. Colbert har haft väldigt bra poänglinor här och jag tänker att vi ska beta av några till under det avsnittet. Så vi lämnar Bobby Warren och Wayne Gretzky här uppe på, på väggen och hoppar in i lobbyn istället för att kolla de diverse olika Och Jag tänker att vi börjar med ett lag som jag vet de flesta har lite kärlek till sen Piter Forsbergs tid och sen även Gabriel Landeskog här som har gjort ett par säsonger som kapten. Nu är han out hela säsongen här förhoppningsvis Så kan han få ordning på, på kroppen och komma tillbaka till spel det är väldigt sorg sorgligt när det blir så här med, med spelarkarriärer. Vi såg ju till exempel Masquerin här som var i Skellefteå och nu fick avsluta karriären 24 år gammal ytterst, ytterst tråkigt när man dedikerar hela sitt liv till, till en sport så här och sen helt plötsligt blir man bara lämnad eh, i ovisshet. Men Colorado Avalanche i alla fall, 102,5 poängs lina här. Vi kommer jobba över. Eh, jag är ju extremt eh, självmordsbenägen, höll på att säga, överlag. Jag gillar ju att spela, spela underspel när det kommer till de här poängspelen och så vidare med tanke på att eh, det är ju ganska kryddiga liner ofta och det räcker med att man missar någon match eller några matcher så blir det extremt svårt att ta sig över. Där. Men det är inte samma sak med, med de här lagen som spelar poängen. En liten Men jag gillar Colorados lagbygge. Visst, man får börja betala stjärnorna lite mer pengar här nu. Det är ju naturligt när man har haft lite framgång framgångar, vunnit Stanley Cup. En spelare som Nathan McKinnon här har ju haft en väldigt förmånlig deal för laget. Han har endast haft 6 miljoner dollar cirkus innan och nu bumpas det upp ordentligt upp mot strax över 12 miljoner, 12,6 miljoner dollar. Då. Vilket gör att man får lite mindre pengar att jobba med. Nu hamnar ju som sagt vad blir Landeskog på Long Time Injury Reserve här. Så de 7 miljonerna har man ju spenderat då på diverse olika spelare. Jag tycker man gjort ganska bra inplock ändå. Man, man Ger Jonathan Druen en 75 chans i NHL. Här. Eh, extremt eh, fin spelare när han kom in i NHL. Här. Många tror att han skulle bli en riktig superstjärna. Men han har hoppat mellan olika lag, haft det tufft och sådär. Men återförenas han med Nathan McKinnon som han spelade, spelade med i, i junioråren. här. Så förhoppningsvis kan de hitta någon kemi. Han kan studsa tillbaka lite och bli en respektabel ah, andra-tredje-line-spelare eh, och bidra med lite offensiv. Thomas Datar plockar man in också. Han hade en bra, bra säsong förra året, många poäng. Betalade endast en och en halv miljon dollar för honom också. Ett väldigt fint kap också. Rutinerad herre som kommer bidra med en hel del poäng där också. Ålen Ål här, backsidan. Riktigt, riktigt bra. Två av ligans absolut bästa backar. Kel Macar är ligans bästa back. Devon Taves, också extremt bra, både offensivt och defensivt. Bakom dem har de Boone Byram, Samuel Gerard, Josh Manson. Ja, helt okej, okay. lite hajpad kanske från sin tid i Anaheim, där, men det är stabil. en stabil, bra backsida. En av ligans absolut bästa backsida, om inte den bästa till och med. Och kollar vi på forward-sidan så tillhör ju den utan problem topp 10. Eh, de har ju Nishushkin där som som eh, var lite skadad förra säsongen, var lite i blåsvädret också. Här nu under under eh, offseason har stått och posat med vapen och allt möjligt. Här. Men eh, läckorna måste jag också nämna. Extremt fin spelare eh, som vi kommer ihåg från tiden i SHL här. Eh, gör det jätte, jätte, jättebra där. Eh, fortfarande lite underskattad skulle jag säga. Eh, Ryan Johansson plockar man in också. Han börjar bli till åren, och kommer fortfarande bidra med, med ett bra tvåvägsspel. Så jag tror starkt på överlinan här och kikar man lite på diverse olika modeller här så kan vi ha The Athletics modell som lite referenspunkt och de har, har ungefär 60% sannolikhet att Colorado kommer över 105 poäng. Det innebär ju att 102,5 poängslinan här är riktig mums, mums med, med marginal. Det blev lite utdraget där, men vi hoppar vidare. Nyss nämnda Blackhawks kan vi ta upp också. Vi har spelat 66,5-linan där, men för de som inte har sett eh, eh, tidigare avsnitt eller läst på hemsidan så tycker jag även att man kan nämna nu när det har blivit 675 linat. den här poängen gör ingen större skillnad egentligen. Eh, det här är ett lag som i, i, i Rebuild, Man har signat Connor Bedard som har sett jättebra ut på försäsongen, spottat in poäng. Det eh, finns många andra intressanta spelare i form av eh, Lucas Reichel Ra och, eh, och så vidare där. Eh, man har som sagt var inget jättebra lag. Man kommer hamna i botten, botten 5. Men just den här poänglinan är så pass låg eh, så man bör eh, kunna saxa över den nästan. Eh, man, man, man måste nästan vilja förlora som organisation rakt ut för att inte ta sig över den här. Det är endast ett till max fem lag som hamnar under, under 67,5 poäng på en säsong här. Och eh, Chicago kommer inte vilja förlora som, här, som organisation. De vill ta ett steg framåt. De vill <coughs> omge Bedard av liksom Bra spelare, de signar Taylor Hall med mera. De vill lära honom att vinna tidigt så att säga. Det är väldigt viktigt där borta. Så att det inte blir som det blir för Buffalo. Liksom att de här nya stjärnorna, Jack Eichel och company, får omges av fem säsonger med förluster. Så att jag tror man tar, över, tar sig över den här utan problem. Kollar man samma saker med modellerna så, så har Atlantic 67% sannolikhet att man kommer över 70 poäng. Så det är också att det är lite confirmed, där vi tänker där. Eh, Rangers, New York Rangers, eh, är också ett intressant lag. Gick lite emot dem förra året. Jag tänker lite tvärtom här. Jag hoppar rakt ner i Rangers båten här. 101,5 poäng. Man kan säga vad man vill om, om poänglinan, här, om den är hög eller låg. Eh, faktum är att man tog över den med råge förra året. 107 poäng slutar man på. Eh, var väldigt mycket bättre än, äh, än vad jag trodde. Äh, jag trodde inte att man skulle hamna så pass långt upp där, hade många frågetecken. Äh, men äh, Adam Fox, extremt bra. Första back. Äh, storken i kassen. Otroligt bra målvakt. Äh, nu plockar man in Jonathan Quick här som backup också. Äh, Jonathan Quick är ju ingen superbra målvakt i det stadiet av karriären han är i nu, men jag tror det passar honom ganska bra. Äh, han, han hamnar i en tacksam backup-roll där han kan få stå 20-25 matcher. Eh, och eh, ja, Jag tror det kan bli, kan bli riktigt bra. Eh, annars så är det ju framförallt forwardsidan som jag tycker är lite intressant eh, om man kikar runt där. De har ju en bra först, första line som centras av Zibanejad. Criede jättebra framför kansen, bra i powerplay. Man hade faktiskt ligans tredje bästa powerplay förra året om man kollar lite underliggande siffror. Det var endast Edmonton som, som stack ut då. De hade ett historiskt bra powerplay och var ligans bästa. Sen var det lite jämnt skägg kan man säga då, mellan Florida och Rangers. Kollar man vad man fick ut sen då, slutprodukten, så var det sjunde bästa powerplay-procenten i ligan. Men Kollar man underliggande där så var det faktiskt ännu bättre. Då, med tanke på vad de har för, för gubbar att jobba med så, så ska de ju kunna ligga där uppe även i år. Panarin. Blake Wheeler plockar man in här från, från Winnipeg. Han är till åren nu. Han är 37 år gammal tror jag. Fortfarande kapabel att göra mycket poäng i rätt omgivning. Men... Framförallt skulle väl jag vilja säga att det är de här unga killarna som tog, de tog ett litet kliv till förra året, LaFranier, Kapokako och framförallt Kytil som redan förra året tog ett ganska stort kliv egentligen. Jag tror på dem, jag tror att de tar ett kliv till. De kommer in liksom i en ålder nu där det oftast brukar bli ett extra hopp. Så... Kan de ta det steget så kan Rangers bli äckligt bra. Så är det bara. Sen har man ju en ganska stark centersida med Zibanejad, Kytil och Vinny Trocheck Får vi inte glömma att nämna. Och sen så, så så är det väl kanske lite frågetecken kring botten på backsidan där ändå. Jag gillar ju K. Andrew Miller, Adam Fox, Ryan Lindgren, riktig krigare. Truebuy är kapten, spelar småfult, men han är väl inte riktigt värd 8 miljoner dollar skulle jag säga rent spelmässigt. Eh, men en solid en och en l eh, Sen plockar man in Erik Gustafsson också som var i både Toronto och Washington förra året. Det gjorde det väldigt bra. Vi får se vad han kan göra där också. Eh, men någon, någon, någon defensiv gubbe till hade inte varit fel tycker jag inte på det här bygget. Men det är så pass bra så att man ska kunna ta sig över den här linan tillräckligt ofta för att 1, 91 ska vara bra. Eh, det är inget snack om, om saken egentligen. Eh, Ja, jag har egentligen ett spel till här som jag tycker är intressant. För jag har snackat, snackat, snackat ner dem lite. Boston Bruins. Det har hänt mycket här nu. Bergeron och Creechy slutat. Första andra center. Extremt bra spelare åt båda hållen. Värda enormt mycket. Man betalar nästan ingenting för dem förra året. Tre, tre och halv miljoner dollar totalt sett. De var väl värda nästan 20 miljoner dollar. Uh, nu ersätts ju det uh, med sämre spelare uh, och uh, ja, jag har ju varit lite hård emot dem med snacket men det är ju för att det är ju, alltså, de var ju här uppe förra året. Det var ju 135-140 poäng nästan i serien. 135 poäng uh, och uh, allt de tog i blev till guld egentligen. så hade de lite otur i slutspelet och tappade sin 3-1-ledning uh, mot Florida och åkte ut. Men det är en klar försämring på laget såklart, men jag tycker det har blivit lite över över... ...kryddat, eller vad man ska säga, åt det här hållet. Och här får vi 99,5 Lina, Jag gillar över här också. Och den största anledningen är egentligen att... Alltså den def alltså strukturen som de har är jäkligt bra. Den defensiva strukturen är jäkligt bra. Och man har egentligen inte tappat speciellt mycket av de... Eh, defensiva bitarna om man tänker målvakterna är intakta. Eh, backsidan är nästan intakt. Eh, de har tappat eh, någon back där som de har erkänt med, erkänt med Kevin Chattenkirk. Eh, han kommer väl inte spela ihjäl eh, Men alltså, jag ill, gillar backsidan, jag gillar eh, forward-sidan är helt okej. Okay. <laughs> topp 10, topp 15 kanske i ligan trots allt ändå. De har Pasta, de har Marchand. Jake Debrusk var bra förra året. Pavel Saka, det är, det är liksom ingen... Det är ingen Bergeron. Det Jag menar, det är, han ska ersätta Bergeron, ersätta Krejci nu på centersidan. Samma sak med Charlie Coyle, så det blir liksom en ganska kraftig nedgradering. Men det är bra NHL-spelare. Eh, och jag skulle väl gissa på att man eh, tar sig över den här linan eh, 75 av gångerna kanske. Eh, någonstans där. Så då är det ett extremt bra odds. 75% kanske lite kryddigt. Jag har sett att Atletics modell har 75 77 Någonstans på att de ska ta sig över 100 poäng. Jag tycker väl att den är lite optimistisk, men, men 65% då kanske, då är 91-91 ett super odds Ja, det var egentligen det. Sen har jag en liten, liten, liten spaning också på, på spelarpoäng här. Det är väldigt många spelare. som Ska se om jag kan, kan hitta den här här är det man kan köra så här. Ge, vi ska hitta Gen, Jake Gänsel, här. ska vi hitta. Där har vi Jake Gensel. 76,5 poängslina poängs på honom. Eh, en av Pittsburghs absolut bästa forwards, kanske det bästa efter, efter Crosby och Malkin. Eh, men jag sneglar lite på undern här. Han har ju opererat sig. Han är tillbaka i träning nu, men mycket talar för att han missar den fyra fem matcher inledningsvis här innan han är uppe i fullt blås. Det här oddset kommer troligtvis inte ändras så att man kan spana lite, kolla lite, lite team news och så vidare. Får man lite indikationer på att han är någon vecka bort eller två veckor bort så tycker jag att det är lite spännande att spela under där. För missar han fem matcher i inledningen, då är det bara 77 matcher kvar. Sen finns det ju god risk för att man missar ytterligare några matcher under säsongen med. Eh, och då blir helt plötsligt undan ganska intressant där. Eh, det är ganska mycket att missa 5-10 matcher på en säsong, som det är 10 procent av säsongen. Så att, eh, under den där, lite spaning, kommer in på underlinjerna igen. Men eh, ja, jag tycker vi nöjer oss med de spelen där. Eh, vi kan klick, klicka, klicka i den i alla fall, det är inget jag spelar nu utan jag vill ha mer information om han Kommer han till spel så spelar det inte. Eh, visar att han ska missa 4-5 matcher så då slår vi till. Det blev lite längre avsnitt. Eh, hockeyhörnan tackar för sig så eh, syns vi på Hockeytorsdag. Kan vi snacka ännu mer Noel. har det gött!